Och det var liksom att han skulle hem till, han skulle ha visning. Och det är mycket folk som kommer på visning på 40 minuter, så har du öppen dörr. Och det liksom kommer folk och går hela tiden. Det var liksom en tvåa. Så han liksom så här skulle stänga igen visningen, så såg han att det var liksom ett par högklackade skor kvar i hallen. Och han bara, shit, fan, det är någon här liksom. Så han bara gick omkring lägen och bara, hallå, den här. Och så här, så det var så här våningssäng. Så här han uppifrån sängen och bara, Macklan! Nej! Och bara, hej! Han bara, nej du! Nej! Yes, hallå och välkomna till Loungepodden allihopa. Idag har vi en sjukt spännande gäst, för jag inte riktigt kan sätta mig in i hennes vardag. Dels för att hon bär på ett barn just nu, det är jävligt svårt för mig. Och sen så att hon gör så många grejer som jag inte ens skulle hinna med om jag försöker. Hon heter Jannike Bisse Ebbing. Hon är stjärnmäklare, stjärnbloggare och stjärninfluencer. Hon gör allt det och sen gör hon typ 17 saker till, men det kommer hon få berätta om alldeles strax här. Jag vill bara säga tack till alla som både lyssnar, följer oss på sociala medier och har gett oss lite härliga betyg på podcaster och sådär. Så stort tack för det. Och gå gärna in och följ oss, och tycker ni att det här är någorlunda intressant får ni gärna ge oss 5 stjärnor i, som sagt, i podcastrappen. Det vore magiskt. Jag säger välkommen till Jannike Ebbing. Tack så jättemycket. Bisse, får man kalla dig det eller kallas du för Jannike? Bisse går jättebra numera. Mm. Alltså med tanken på att det är liksom mitt varumärke. Men det kändes så konstigt när folk började kalla mig Bisse från ingenstans, alltså i början. För det var bara folk som verkligen kände mig. Som från där att jag var liten. Och så bara helt plötsligt så började folk på gatan med Bisse. Ja, precis. Men vi pratade i telefon första gången och då sa jag Bisse. Sen efteråt bara, fan, vad det? Får man göra det? Ja, men det får man definitivt. Det är liksom mer mitt namn nu. Var kommer det ifrån? Jag är yngst av 2 systrar. Den ena var 3 och den andra var 6 när jag föddes. Och min pappa tyckte att Jannike Borg var skitsnygg. Okay. Så han döpte mig till Jannike. Och det är lite svårt för en 3-åring och en 6-åring att säga. Vem är Jannike Borg? Jannike Borg är Björn Borgs flickvän. Oh jävlar. Okej, all right. Sorry. Och så var det så att mina systrar kunde inte säga Jannike. Så nej, de sa bebisen, alltså bissen. Just det. Och pappa, han har rötter från Danmark. Just det. Och en bisse är en person som är ligist. En person som suttit i fängelse. Så han bara, fy fan, så vad kul. Ja, bisse. Fortsätt med det. Liksom. Så han uppviglade det. Så ropar man bisse i Danmark så börjar folk skratta. Liksom. Jag var på Starbucks en gång och bara, men sätt bisse på den här koppen. Och så börjar alla skratta runt omkring. Bara, bisse, vad heter du det? Jag bara, ja. Men du heter inte det på pass eller nej, någonting annat? Nej, ingenting. All right. Men det är ju nästan så att din blogg och din Instagram är viktigare än ett pass. Kan du visa upp så här, kolla här, om du har glömt bort ditt ID. Så här, jag är ju fan en influencer. Nej. Kan jag få komma förbi här? Det hade kanske funkat. Ja, testa någon. Ja, jag ska göra det. Ja, så får du rapportera sen. Vi har flyttat lite grann. Vi sitter i Stayarounds lokaler, heter det här på Söder. Gamla tobaksfabriken heter det. Och det är typ Mojangs gamla kontor här. Gamingrum sa jag innan här. Och då sa du att du gamar väldigt mycket. Mm. Älskar gamma. Hur, alltså, vi ska gå in på lite vad du gör och sådär. Men du är ju mäklare, du är bloggerska, du är influencer. Och sen sitter du och spelar Counter-Strike också. Mm. Och WoW, World of Warcraft. Och WoW. Det är 2 spel som tar väldigt lite tid vanligtvis. Ja. Hur länge har du spelat? Sen jag var 16. Hur kom du in i det? Det var min dåvarande pojkvän som spelade. Och för att han liksom så här, fastän han skulle ju få lov att spela, han bara, kolla här vad kul att ha spelat det. Och då blev jag helt hooked. Men jag alltid spelat så här, men Nintendo hemma och alla sorters så här dataspel så fort det kom så här. Vad fanns det för? Vad är det här? Doom och så vidare. Älskade. För det var det jag tänkte, om du har, vad hade han för nyckel för att få dig hooked? Jag tror det är många där ute som vill. Ja, det fanns redan innan. Ja, det var det innan. Ja. Måste finnas ett embryo, ett frö. Vad var det första du spelade? Vad var det CS då? Det första jag spelade, det var ju Doom och de grejerna. Men sen så när jag väl liksom så här kom in i det ordentligt, när jag var uppe hela nätterna och åkte till olika events och så vidare, då var det ju verkligen CS och Dota.
Okej, okay. Vadå? Sen... Du har nattgibbat och kört hela liksom den köret? Ja. Kommer du typ vinna över mig? Ja, ja. Jag var ganska duktig ändå på den tiden. Hur gammal är du? 32. Ja, men ungefär lika gamla. Ja. Får man fråga om ålder förresten? Ja. Det är lugnt. Jag är stolt över min ålder. Ja. Och du är ju väldigt offentlig, så det vore ju konstigt om det är någonting du, du blir oroad över. Ja. Vi ska gå in på jobbigare saker än så. Eller jag kommer i alla fall, så får vi se om du följer med. Sätt mig på pottkanten. Ja, du kan inte springa så mycket. Du... Du har gjort illa ryggen lite grann. Mm-hmm. Varför då? Alltså jag är så jäkla hetsig människa. Jag kan inte ta det lugnt. Jag gör allting, liksom, allting ska gå snabbt. Allting ska vara liksom, direkt. Jag kan inte liksom, så här, gå och såsa. Och jag glömmer bort att jag är gravid. Mm. Så jag hetsar runt och hemma. Bara, ah, men shit, det är lite stökigt nu precis innan jag skulle hit. Och då skulle jag börja dammsuga. Och då hetsar jag runt med den här dammsugan som om jag inte vore gravid. Och man har ju lite mer begränsad rörlighet. Så jag bara knäckte till ryggen. Jäklar. Så nu går jag lite roligt också. Ja. Men du sitter ganska bekvämt. Nej, men jag sitter så bekvämt. Härligt. Ja. Fötterna uppe här. Jag vill ju typ fortsätta prata om ditt gaming förflutna, men det finns så mycket grejer vi ska ta oss igenom. Men har du vunnit någon tävling? Nej, jag var med i den bästa gilden i World of Warcraft. Okej, okay, ja, du är way above me nu. Jag var paladin, jag var healare, jag var grym. Okej, okay. Hashtag de som vet, de vet. De vet. Men du vet så här, när man har ett så här stressigt yrke som jag har och mycket bollar i luften, om du sätter dig typ och läser en bok, då kan jag liksom vandra tillbaka till jobb. Nu måste jag göra det där grejen, jag måste svara på det mejlet. Men sitter du och spelar, sitter du och gamer, du tänker inte på någonting förutom det du gör just då. Så det är liksom en befrielse, hjärnan stoppar allt annat än det du gör då. Jag tänkte på exakt det idag. Hur kommer man bort helt och hållet? Jag kan inte heller, när jag läser, jag har koncentrationsproblem. Liksom. Då blir det jobb och det blir filosofiska tankar. Och om allt man kollar tv, då börjar man pilla med telefonen och man liksom uppkopplar. Det går inte när du gamer. Då måste du liksom vara inne i det. Bisses avkopplingstips. Ja. WoW och Counter-Strike. Ja, gå ut och döda några terrorister. Så, ja, så här är det lugnt. Okej, men och det kan man ju göra även när man är gravid. Vilket blir lite svårare med träning kanske. Eller? Mm. Tränar du också annars? Alltså jag är jäkligt dålig på träning. Jag borde bli bättre. Ja, nej, men jag tänkte ett sätt att verkligen komma bort. Det är ju verkligen att trötta ut hela kroppen. Det är ju mitt precis. Sätt. Men inte så här, inte vara på gymmet med Viktor och springa. Jag hatar det. Ja, nej, samma här. Men så här, tennis, paddel, fy fan som roligt det är. Bollsporter. Ja, jaga någonting liksom. Ja, men precis. Ja. Vinna. Du ser väldigt tävlingsinriktad ut. Ja. Du är från vart? Kan du berätta lite grann om dig själv? Jag tror att det finns några som känner till dig sen innan, men några som inte gör det. Mm. Du låter inte vara från Stureplan. Nej. Jag är från Skåne. Åhus, närmare bestämt. Jag brukar säga att absolut vodka om man inte känner till det. Eller Åhus glass. Är det kommer sant? Därifrån. Ja, okay. Kolla. Du ser. Och så här, världens mest pittoreska by. Alla känner alla. Det är liksom så här... Man kunde cykla vad man ville. Det fanns liksom inga oroligheter överhuvudtaget när man växte upp. Så här, verkligen idyll. Hur länge var du där? Jag var där fram tills att jag var 20. 19-20 och sånt där. Så flyttade du därifrån? Ah, du flyttade till Malmö sen? Ja, precis. Ah, okay. Berätta lite grann om barndomen och sådär. Magisk barndom om jag får säga det själv. Alltså, kanske trist nog. Nej, man kan inte säga vad värsta problemen. Ingen story. Nu så här, mamma och pappa lyckligt gifta. Var tillsammans alltid, två systrar som jag såg upp till jättemycket. En så här trygg uppväxt. Mm. Och hört mina föräldrar bråka 5 gånger i mitt liv. Så här, mamma jobbar inom sjukvården, pappa är egen företagare. Han hade jätteångest för att han jobbade så mycket och liksom, han var inte hemma när jag växte upp. Så han hade så här, han berättade för mig att han kom in i mitt sovrum och la sig i min säng så här, skulle bara fastän jag inte träffat Bisse på så länge. Och så låg han och läste någon saga och låg och pratade lite med mig. Så hade jag typ tittat på honom och bara, så har inte du en egen säng? Han var okej, hon är lugn. Det är okej att jag jobbar så mycket som jag gör. Han hade ju jätteångest av att han var iväg så mycket. Man har ingen aning om vad barn tänker. Om de ens märker. Tiden går så jäkla snabbt. Liksom. Och tiden gick snabbt, sen flyttade du till Malmö. Mm, vad gjorde du där? Jag började en hudvårdsutbildning. Alltså jag blev utbildad hudterapeut och massageterapeut. Med allting du gör nu känns det ju... Helt sjukt. Ja. Ja, det är helt sjukt. Jag visste inte vad jag ville göra. Jag hade ingen aning. Jag tänkte bara, fast jag måste göra någonting och det här tycker jag är kul. Så jag gick den här utbildningen under 1 års tid. Var det gymnasiet eller var det efter? Det var efter. Okej. Okay.
Vad pluggar du i gymnasiet? Ekonomi. Alltså, vad? Aha, ekonomi. Ja, ah, okay. Ja, det, ja. Bara, vad ska jag göra? Ta ekonomi. Ja, men den där Rolexen på handen så. Ja. Det var min, ja, en av mina såna här mål jag hade i livet. Men hur känner du mitt i att det inte var rätt, ja, eller efteråt? Ja, ja. Mm. Då har jag redan betalt den. Vad fan också. Hur mycket kostar det? Typ 100 000. Wow! Jäklar. Pengar skön. Vem pröjsar den? Jag. Med lån. Okay. Jäklar. All right. Det är tillbaka betalt i alla fall. Ja, ja. Absolut. Skönt. Och sen efter det då? Men det är då, min syster är fastighetsmäklare i Stockholm. Och jag tänkte bara, hon har ju jäkligt roligt jobb. Är ni konkurrenter? Ja. Ah, okej. Okay. Ja, gud. Och hon har jäkligt roligt jobb. Tänkte jag, fastän, man kanske ska bli fastighetsmäklare. Och kan hon, kan jag. Så jag åkte upp till henne i Stockholm. Och gick med henne i typ 2 veckor. Hon hade förlorat körkort precis också, så jag körde runt henne överallt. Det var gult, mamma. Det var gult. Körde hon mot rätt? Ja. Så jag åkte upp och bara hängde med henne och bara, är detta någonting för mig? För man måste ju verkligen gå bredvid någon innan man liksom går en utbildning på 3 år. Så jag hängde med henne upp och bara tänkte, det här kan jag göra minst lika bra. Men visste du att det var grejen då? Nej, det visste jag inte. Jag visste ju bara att jag ville kontrollera min egen lön. Alltså jag ville liksom inte att någon skulle säga till mig vad jag skulle vara. Att jag ville inte att någon skulle säga, men du har 40 minuters lunch. Redan då visste jag att det är inget alternativ för mig att ha ett 8-5 jobb. Men är det någon som har sagt det till dig tidigare? Eller? Ja, jag har haft sommarjobb hela livet. Jag har haft vanliga jobb också. Jobbat på Siba liksom i den här kassan. Och då hade man sina 45 minuters lunch. Sen har du 10 minuters rast där och 10 minuters rast där. Jag kände mig som en fånge. Jag var fängslad. Vad hemskt. Men hur lång utbildning var det då? Det var 3 år. Men jag bytte efter halva tiden, för jag fick fast anställning redan under tiden som jag pluggade på den firma som jag praktiserade på. Så då kunde man byta till en 2-årig istället för att gå 3 år. 3 år var egentligen bara, det kunde bli förvaltare också. Ja, jag fattar inte det. Vissa som pluggar 3 år, vissa 2 år. Och det finns även en snabbkurs på 1 år. Ja, den kom inte nu. Ah, okay. Det fanns inte när jag höll på. Och nu kan man liksom inte liksom, egentligen inte ha något betyg för att kunna plugga till fastighetsmäklare. Men vad tycker du, för Fredrik Eklund känner väl de flesta till, mäklaren i New York. Han åkte dit och hade 2 veckors utbildning och sen så kör de igång. De har liksom ingen sån här lång utbildning i USA. Varför är det så lång utbildning i Sverige, och tycker du att den är relevant? Tycker du att det bör vara så? Det måste vara så. Det måste vara så. Det är så mycket, vi är liksom, i till exempel Spanien som många känner till, så kan man ju också utbilda sig och bli mäklare på dagen nästan. Men det är, sen är det, har de ju advokater som gör allt annat jobb. Vi är ju advokaterna här. Det är ju vi som sköter allt juridiska. Blir det fel, vem fasen ryker då? Jo, det är jag. Hela företaget ryker, varumärket. Och Sverige är ju väldigt, kunden har alltid rätt. Mm. Och det utnyttjar man ganska mycket. Just det. Så jag, det är så jäkla viktigt att man utbildar. Som fastighetsmäklare har man haft en uppförsbacke redan från början. Bara, men du är en bättre bilförsäljare. Nu börjar det kanske bli lite bättre rykten när liksom de här försvinner, de som är liksom oärliga. Det som jag tycker dock är kul med mäklare är att de är väldigt stolta säljare. Ofta de alla jag pratar med. Liksom. Mm. Att vi säljer sen så, ja, vi mäklar bostäder också. Mm. Och det, har du märkt någon skillnad från Fredrik Eklund-effekten liksom, i ert yrke? Alltså jag tror tyvärr negativt just det här med vissa, det finns en annan serie i Sverige där de får det se ganska glassigt ut och att man tjänar väldigt mycket pengar. Vilket är för folk att ansöka som att bli mäklare till av fel anledning. För det är inte snabba pengar och det är inte enkla pengar heller. Och att man oförtjänt tjänar mycket pengar. Det har jag också hört många, ja, säga. Samma jag sak. Fick en sån, ställde en ganska dryg grej liksom på Instagram eller bloggen, jag minns inte. Typ så här, bara, men ni tjänar så jävla mycket pengar. Så kunde jag låta bli, men vet du vad? Här får du all statistik på vad en mäklare tjänar. I hela Sverige så får du ett statistik. Jag tror du tjänar bättre än det här. Jag tror liksom siffran ligger på, jag vågar inte säga exakt för jag är inte 100% säker, men liksom under 30 000. Och det är liksom ganska så lågt vad en snittmäklare tjänar. Så den här personen bara om ursäkt och bara, men gud, det visste inte jag. Jag har bara tittat på det här programmet och där är det liksom dyra bilar, det är dyra klockor och så vidare. Mm. Bara, tyvärr, det är så man tror att en mäklare är. Det görs bra tv-program. Ja, då måste man ju öka lite. Ja, ja. Man vill inte titta på marknaden som sitter och äter pasta ketchup. Liksom. Hade dock varit lite kul ändå. Kör Toyota. Nej, inget inte Toyota, men kör runt på en liksom krasslig bil. Och bara, ja.
Men ja, men all right, så då fick du jobb där. Vilket bolag var det där? Du fick? Samma som jag är på nu. Så jag är tillbaka i Erik liksom, Olsson. Mm, precis, Erik Olsson, fastighetsförmedling. Ja. Då liksom så här, var i receptionen, sprang på visningar, var visningsvärd, koordinator, jag var allt. Tjäna extra pengar vid sidan om, man var jäkligt fattig som student. Nu är vi kvar i Malmö, va? Mm, precis. Ja. Vad hände, hur länge var du i Malmö? Jag var i Malmö fram tills för ganska exakt ett år sedan. Ja, det är bara ett år? Ja, gud, all right. 17 juli. Jag tror det var lite längre än så. Ja. Du började som mäklare där, mm, och körde igång. Och mm, som mäklare, hur är livet i början? Det är ganska tufft, va? Det är jättetufft. Det är liksom, du var inne först på kontoret och du gick sist. Och inte för att du måste, utan för att du måste. Alltså du måste. Jag gick in på, alltså, alla har nästan garantilön idag. Men på den tiden då, för nästan 8 år sedan, då fick jag 0 kronor från början. Jag hade inte ens en garantilön. Alltså, tänkte jag gå in på 0. Mm. Bara här, Jannica, här har du din plats, här har du din dator, här har du din telefon. Kör. Får du inte in någonting, då har du 0 spänn. Varför är det så just i mäklarbranschen? Det är inte så i någon annan sälj. Eller ja, nu är inte det här en vanlig sälj. Men mm, det är också en grej. Det är katastrof. Ni har ju gått en utbildning. Ja, vi har gått en utbildning och kostat oss pengar. Det är helt sjukt. Varför är det? Det är liksom någon kultur i den branschen, ja, som har sagt att det är så här. Ja. Vi har inget fack. Alltså, man kan inte liksom... Ska vi starta ett? Ja, men faktiskt. Men vi har väl mäklarsamfundet eller någonting. Ja, men det är mäklarsamfundet som liksom så här, vi behöver hjälp med frågor kring advokater och hur det går till för kunderna, inte för oss. De skiter i oss. Men det är okej, okay, så det finns ingen så här tydlig, bara det är därför det är så här i mäklarbranschen. Absolut inte. Men då kanske det är tips för mäklare där ute och mm, kräva. Ja, men gud, alltså, jag tycker alla borde gå ihop liksom, bara vi förtjänar en grundlön alltid. För då skulle det bli mindre stress. Det skulle bli mindre hets kring att man försöker stänga affärer. Mindre stress att man pressar köpare och säljare, vilket många oftast tänker och tycker. Och då skulle man då ha sina, kanske säg att det är 20-25 000, bara så att man går runt, man klarar av sin hyra med sin bil och så vidare. Mm. Då hade det ju liksom varit en helt annan kultur inom mäklarvärlden. Det är intressant att just du säger det, för vi har ju pratat mm, lite grann innan vi hade ett telefonsamtal, och då sa du att du älskar att tjäna pengar, mm, och vi kommer komma till det lite senare. Och du som då inte har något problem med att jaga pengar på mm, det sättet, säger då att det vore bra med en säkerhet. Så. Mm. Jag ser mina kollegor, jag ser de nya mäklarna. Det var en helt annan tid när jag började för 8 år sedan. Det är en annan kultur nu. Jag ser ju hur, liksom, hur pressade de är. Bara 0 kronor in, 0 kronor in. Man klarar kanske 2-3 månader. Sen börjar det bli tufft. Alltså. Men hur gick det då efter ett halvår, ett år? Det gick jättebra. Det? Det gjorde det verkligen. Och det finns så här, varje gång som det kommer in en ny grupp med mäklare, så kan man vinna pris som kallas Årets Rookie. Och det är att man har sålt bäst av alla nya som börjar. Så det var ett sånt här pris. Jag sa jag ska bli Årets Rookie. Från det jag satt foten. Jag ska bli Årets Rookie. Jag ska sälja bäst och jag ska sälja så här mycket. Och på Erik Olsson har man lite roligare bonusnivåer också. Och då gjorde jag en sån här moodboard med mål som jag skulle ha. Vill du förklara till alla vad en moodboard är? Mm, det tar du liksom så här, du kan antingen, oftast är det bilder som man sätter på ett A4 eller A3 eller vad man nu vill, beroende på hur många mål eller du har. På datorn, eller ja, men på datorn vad du vill. Jag vill gärna ha det synligt varje dag, så jag satte det liksom vid min plats. Och det är liksom så här, väldigt mycket materiella saker. Det är lite skillnad nu från hur jag var då och hur jag är idag. Då var det bara liksom så här, jag skulle ha en jäkligt fet klocka, jag skulle ha en egen bil, jag skulle ha en lägenhet, jag skulle ha vissa resmål som jag ville ha gjort. Sådana saker, så det var mycket materiellt för mig. X antal kronor på banken, sådana saker. Och det satte jag liksom vid min plats. Så varje gång jag kom in så stirrade jag på den här jäkla moodboarden och bara, åh, jag måste dit. Och hur lång tid tog det? Att få de grejerna. Jag misstänker att du är där. Ja. Du har varit där. Ja. Har gått förbi det. Ja. Hur lång tid tog det? Det sjuka var att jag hittade den när jag skulle flytta. Ja. Så jag hittade den här lappen för ett år sedan. Okay. När jag var på att packa mina saker i Malmö. Har du gjort ett blogginlägg om det? Ja, det gjorde jag. Ja, okay. och liksom vilka grejer som faktiskt var uppfyllda. Jag började gråta. För allting var uppfyllt, för jag hade glömt den här moodboarden. All right. Du hade bara satt den? Liksom. Jag hade bara satt den där. Sen så flyttade jag till nästa arbetsplats. Tror jag inte jag satt upp den. Jag minns inte. Men så tittade jag på den här jäkla lappen och jag bara, men shit. Alltså jag har ju verkligen gjort varenda del och mer där till. Så jag blev så här stolt. Fan vad kul. Glad som fan. Men du har ingen känsla för hur lång tid det tog? Jo, 3 år. Det är ändå, det är bra. Ja. Med tanke på vilka grejer du hade satt upp på den jäkla moodboarden också. Hur mycket var det på banken? Hur mycket skulle det vara? Jag har en sån här konstig grej för mig. Och det kommer komma in på just varför är pengar viktigt för mig. Säg det nu då.
jag har aldrig vetat. Jag har aldrig varit så här, men jag vill vara miljonär. Det har jag aldrig sagt. Utan jag har bara sagt att jag vill liksom känna att jag kan göra vad jag vill. Resa vad jag vill utan att tänka på pengar. Gå till affären och inte behöva titta på att jag ska köpa det billigaste där. Och jag har aldrig förstått varför. Var kommer det här drivet ifrån? Varför är jag som jag är? Varför vill jag tjäna pengar? För du hade en ganska lugn uppväxt och sådär. Du hade det mesta som du ville ha, va? Ja, jag hade ju... Mina föräldrar var vanliga människor. Jag kunde inte få allt jag ville ha. När jag flyttade hemifrån så fick jag 10 000 kronor. Så jag kunde inte köpa någon bostadsrätt. Jag kunde inte göra de sakerna som många av mina vänner kunde. Och det är jag jätteglad över idag. Men som jag berättade om tidigare så... Men allt icke-materiellt hade du så som du ville ha liksom? Nej. Nej, okej. Gud nej. Nej. Inte alls. Nej. Långt ifrån. All right. Men som sagt, mina föräldrar, jag har hört dem bråka 5 gånger i mitt liv. Och det roliga där är att jag har aldrig gått till en psykolog. Jag tycker det är viktigt för ens egen självkänsla. Och man vill ventilera saker och ting som tynger en ibland och så vidare. Jag skulle rekommendera alla gå till en psykolog. Det ska vi också grotta i lite. Ja, det ska vi grotta i. Och då pratar hon, alltså det första man gör när man kommer till psykolog, det är, liksom, det är inte att prata om det problemet du har nu. Utan det är det problem, liksom, hon börjar fråga, liksom, hur var din uppväxt? Och jag bara tittar på henne och bara, men kom igen, vi behöver inte prata om din uppväxt, den var perfekt. Jag bara, men berätta lite bara ändå. Så säger jag så, men jag har hört mina föräldrar bråka 5 gånger. Hon bara, men vad bråkar de om då? Och bara, då bråkar de om pengar. Då är det tufft. Att det var dåligt med pengar. Att vi måste spara in. Det kommer jag ihåg att de bråkar om. Hon bara, bra. Kan du tänka lite nu hur du tänker? Varför är ekonomi viktigt för dig? Jag bara, ekonomi är, har du inte pengar så är det problem. Så det var liksom så här en aha-upplevelse. Jag bara, aha. Det är därför som jag vill ha pengar. För jag vill inte ha det till något speciellt. Jag vill inte ha någon liksom Ferrari. Det är inte mitt mål. Utan jag vill ha pengar på kontot. Jag vill liksom se pengarna när jag går in på mitt konto. Och bara, där är 100 000. Just 100 000 vill jag alltid ha där. Sen kan jag liksom lägga en andra på fonder och så vidare. Men just 100 000 måste jag se på mitt konto. Annars har jag panik. Har du kalkylerat just varför det är 100 000? Är det bara så en rund siffra som är... Jag kommer ihåg när jag var liten att jag tyckte 100 000 var jättemycket. Ja, men det är ju som miljarders när man är liten. Liksom. Så jag vet inte om det kanske var en siffra som bara satt sig. 100 000, 100 000. Var det den siffran som stod på din moodboard också? Ja. Coolt. Det var ett bankkonto på 100 000. Inte fysiska? Nej. Var liggades någonstans. Ja, det är jättekonstig grej. Så sjukt. Och du blev årets rookie, misstänker jag. Mm. Annars hade det varit skittråkig historia. Ja, det blev jag. Var det första året då? Ja. Snyggt, grattis i efterskott. Tack. Det var ju ganska länge sedan nu. Ja. Du har haft ganska många framgångar efter det. Hur länge jobbade du där? Det var ungefär 1,5 år sedan blev jag headhuntad över till en annan firma. Vill du berätta firmorna? Eller ja, liksom? Gud, Bjurfors. Och där var det möjligheten att bli partner, som det kallas. Mm. Vilket jag blev. Och då var man tvungen att omsätta visst antal miljoner. Okej, okay. Hur gammal var du då? Då var jag 25. Det måste vara ganska tidigt att bli partner, eller? Ja, det var det då. 26 kanske. Ja, 25-26, något sånt där. Jag har ingen aning, men det låter som det. Mm. All right. Och så var du där och körde hur många år, sa du? Där körde jag fram tills förra året. Innan du flyttade precis? Precis. Och hur gick det där då? Jättebra. Det blev så här bästa kvinnliga mäklare på hela Bjurfors. Så fett. Mm. Hela Bjurfors, ja, Sverige? Ja, Sverige. Wow. Ja. Okej, okay. Hur mycket omsatte du då? Då omsatte jag nog... Gud, vill man säga det? Alltså, jag tänkte mer på hur mycket omsatte du i pengar till bolaget. Ja, okej. Okay. Ja, till bolaget. Då var det nog runt 5 miljoner. Jag tror många kan säkert räkna ut då, ungefär hur mycket du omsatte. Fan. Men, så då var du där, du blev året, det är ju jäkligt coolt alltså. Mm. Då måste du ju varit bara, var det sista året eller? Vilket då? Som när du blev årets säljare i hela Bjurfors? Ja, det var därför det var så tufft att sticka. Alltså att börja om på en ny kula igen. Vill du ta oss igenom varför du flyttade? Mm. Jag gifte mig för 3 år sedan. Och i samband med att jag skilde mig från den killen så var liksom den staden var liksom hans stad. Det är Malmö vi fortsätter prata. Ja, Malmö precis. Och jag kände bara, alltså jag måste börja om. Jag måste härifrån. Det var för mycket negativa saker som hade hänt i staden. Så jag kände att jag måste sticka. Och då var Stockholm en stad som alltid funnits där. Som alltid liksom tilltalat mig. Dels att det är en vacker stad. Och dels att det finns mycket mer möjligheter i Stockholm. Så jag packade ihop min lilla Fiat 500. Med liksom allt jag ägde och hade. Och körde upp.
Mitt i liksom hela den här att du blev årets säljare och allting. Men vad sa du upp dig från Bjurfors? Ja. Det hade jag gjort ett halvår tidigare. Men du kunde inte köra Bjurfors här i Stockholm? Jo, det kunde jag. Absolut. Men det var precis som det var en ny start. Okay. Att börja på samma bolag liksom hade varit samma grej igen. Men att börja på nytt bolag kändes liksom, då blev det en ny start på riktigt. Ja, men du bara sa upp allting och körde. Men vad, tog det så, får jag fråga om det eller? Men tog det allting så hårt att du bara ville skita i allt? Ja, gud ja. Jag jobbade nog inte på ett halvår. Alltså jag gick rätt in i väggen. Är det sant? På grund av det privata. Så funkar inte det privata så kan du ju inte göra bra ifrån det på jobbet heller. Nej, absolut. Men då var det verkligen... Alltså jag kunde inte ens titta på min telefon, jag kunde inte gå utanför dörren, jag kunde inte träffa någon. Det var liksom så här nästan torgskräck. Jäklar. Ja. Men jag antar att du var sjukskriven då? Ja, precis. Ja. Det här var ganska nyligen då? Ja. Bara typ 2 år sedan? Ja. 1 år sedan. Ja, det är ett tufft yrke. Det är ett tufft yrke. Hur länge har du varit liksom, det är väl en process, men hur länge har du liksom varit en stor bloggerska och influencer? Bloggerska i ungefär 1 år. Började mars förra året. Aha. Instagram startade jag för, jag tror det är 3 år sedan nu, i samband med att jag köpte min första bostad. All right. Det var en stor villa utanför Malmö. Allt har gått jäkligt snabbt då ändå. Mm. Jag har hunnit med mycket. Så jag bara, gift mig, skilt mig, villa. Barn. Nej, precis, barn, allt. Men får jag dra tillbaka tiden lite grann? Bara? Är det okej att prata om sjukskrivningen? Ja, absolut. Det är många som lider av det. Alltså, jag är jätteöppen. Alltså, hellre liksom prata om det än att bara, nej men jag mår ju skit på hela tiden. Det var det jag tänkte. Och vi pratade lite grann i telefon. Då, jag visste inte att det var så illa. Jag vill inte veta alldeles för mycket. Jag vill att vi skulle prata om det här. Men då sa du också det att du ville gärna att det skulle vara någon annan som hade pratat om det, att du hade hört från någon annan, så därför ställer du gärna upp och pratar om det. Det tycker jag är jättesnyggt. När det privata liksom föll så föll jag. Så föll du. Ja. Då brast liksom allting, visst tänker jag. Ja, men allting. Hur var det kändes då? Alltså, var det att du gick fysiskt in i väggen? Alltså verkligen kändes som man gick in i väggen. Alltså, som du säger, fysiskt, inte bara psykiskt. Och det var ingen riktigt man kunde prata med heller som hade upplevt samma sak. Att gå igenom en skilsmässa samtidigt som skulle prestera på jobbet. Det var liksom den kombinationen gick inte. Men nej, du kunde inte prata med familj och vänner och sådär? Alltså, det kändes som att ingen kunde förstå det, eller? Ja, för att de tyckte att jag hade så perfekt liv. Varför mår du dåligt? Hur kan du må dåligt? Du har ju allt. Och jag hade allt. Men det hjälpte inte. För jag tappade mig själv. Och tappar du själv, då är du illa ute. Men var det lite så? Alltså, var det verkligen så? Men hur kan du må dåligt? Mm. Du har ju allting. Typ get a grip. Ja. Wow. Ja, då förstår jag att det blir väldigt ensamt. Jag är en ganska svår person att prata känslor. Jag är jätteduktig idag. Alltså, du skulle träffa mig för 2 år sedan. Det hade inte, du hade inte trott det var jag. Men att erkänna att man mår dåligt är jättesvårt för mig. Och tynga någon med mina problem var ännu jobbigare. Så säg till mamma och pappa att jag mår dåligt, det fanns inte. Jag är ju mörkare för dem hur länge som helst att jag mår dåligt. Men någon gång måste de ju ha insett det. Gud ja. Men du bara var hemma och kunde inte göra någonting i stort sett? Ja, men faktiskt. Det är liksom... Att se upp på morgonen var skittufft. Då var jag trött, jag sov hela tiden. Liksom, det gick liksom inte att tänka. Och telefonen kunde jag inte ha på ljud. Även ifall det var mina vänner som började höra av sig och så vidare. Men det är något som sitter kvar än idag. Att jag kan ta ljudet igång på telefonen. För då blir jag stressad. Ja, det kan inte jag heller. Nej. Jag blir skitstressad när jag hör ringsignaler. Eller hur? Jag vill liksom se telefonen. Okej, nu kan jag ringa upp för att nu kan jag ta det. Jag vill inte bli stressad till att ta ett samtal. Det där är intressant. För det var ju inte länge sedan det här hände. Nej. Du kan inte vara fullt återställd då. Nej, det blir man nog aldrig. Jag tror inte man blir återställd igen. Nej. Till 100%. Eller du får andra vinklar på livet. Mm. Du får andra prioriteringar i livet. Så du tänker annorlunda efter det. Jag är så glad av att jag gick in i väggen nu idag. Konstigt nog så jag tänkte säga att jag förstår dig. Ja, jag förstår vad du menar. Men du nästan menar att förr eller senare hade det hänt, så varför inte nu? Så jag fattar liksom att hur jag ska leva livet nu. Ja, men faktiskt, jag var alldeles för fokuserad på pengar. Mm. Jag blev en person som jag inte visste vem det var. Varför jagar den här personen den där grejen? De där materiella sakerna, det är inte jag. Jag har aldrig varit den personen. Men fasen är den, Jannike?
Men nu har du ju, du har ju både Instagram som du uppdaterar 100 mm. miljoner gånger om dagen, och du har en blogg som du uppdaterar 100 mm. miljoner gånger om dagen. Du har, är du mammaledig nu från mäkleriet? Ja, sen idag. Sen, grattis. när du inte är mammaledig, då har du ju 100 kunder som ringer dig. Mm. Du har ju mycket liksom, på gång mm. fortfarande. Massa. Och majoriteten är väl relativt offentlig. Liksom. Mm. Hur går det ihop med att försöka winda ner? Mm. Men det här är saker och ting som är roligt. Och har du hittat dig själv och du mår bra, då jäklar det kul. Mår du inte bra och du har 1000 saker igång, då blir allting jobbigt. Då drar du dig för att göra det. Det här är liksom saker och ting som jag brinner för. Och det är inte, jag har inte pengarna. Nej. Men när du sa att alla sa, hur kan du må dåligt? Ja. Allt ser ju, du har ju allt. Precis. Allt ser ju perfekt ut. Varför såg det perfekt ut? För att jag valde att det skulle se perfekt ut. Jag gav det intrycket att allting var perfekt. Så det är klart att de trodde att det var perfekt. Nej, men man väljer att visa en viss del av sig på Instagram. Eller social media. Eller till sina vänner. Du kan ju vara vem du vill egentligen. Det är skådespeleri. Och jag valde att det skulle se perfekt ut. Jag berättade inte när jag mådde dåligt. Och inte ens till mina vänner. Så det är inte konstigt att de trodde att allting var perfekt. Nej, absolut. Även de närmsta vännerna liksom. Mm. Ja. Ja, gud ja. Ja, då förstår jag att det känns jäkligt ensamt när det brister. Liksom, ja, sen. Precis. Man bara, shit, vem ska jag ta det med? För alla har ju trott att jag mår så jäkla bra. Ja, du har ju typ leende på läpparna hela tiden. Så det mm. känns ju som att du är liksom glad hela tiden. Mm. Men jag kan tänka mig att när det är väldigt jobbigt så är det jobbigt. Mm. Men all right, så allting. Och då vill du bara sticka. Mm. Men har du fortfarande kontakt med vänner och sådär därifrån? Ja, gud. Ja. Absolut. Tror du inte att du försvann från hela livet? Nej, absolut. Jag saknar dem varje dag. Du vet den här, bara, man kunde alltid komma hem till någon och bara öppna dörren. Hallå, här är jag. Kan du ha mat i kylen? De vännerna, de går inte att hitta igen för du har så mycket historia. Det är, man kan absolut skaffa sådana vänner igen, men det är mycket svårare ju äldre du blir. Absolut. Så jag saknar dem varje dag. När började du gå hos psykologer? Det gjorde jag nog för, vad kan det bli, 5 år sedan, 6 år sedan. Okej, så det var innan allt där? Ja, innan allt där. Och det var nog liksom, det var i samband med att jag, allting gick så sjukt bra. Men jag var ledsen. Jag var liksom ledsen och kunde inte riktigt känna glädje. Jag bara, fast jag har ju allt nu. Nu har jag liksom min karriär och nu har jag liksom den här fina bostaden jag bor i. Varför känner jag inte den här lyckan som jag borde känna? Vad har hänt? Så jag gick till den här cyklen och bara, jag är ledsen. Men jag vet inte varför du håller på. Jag blir så arg. Mm. Och då, sjukt intressant. Och då kommer du fram till det här med ekonomin. Och, men du söker efter någonting som du egentligen inte behöver. Men du hade ju det. Och då mm. förstod du att jakten på pengar mm. inte var... Det är inte jag. Nej, men det var ändå ganska länge sedan. Men när fick du, alltså, hur lång tid tog det innan det... Nu går vi in väldigt djupt här. Men hur lång tid tog det till att du fattade att det här ska jag inte leta efter? Pengar. Mm. Var det för 3 år sedan eller var det 5 år? Du började för 5 år sedan. Ja. Jag skulle vilja säga att jag fattade det för 3 år sedan. Att jag bara, nej, stopp här nu. Nu ska jag söka efter någonting annat. Vad är det du söker efter? Nu söker jag efter glädje. Snyggt. Och vad är glädje för dig då? Glädje för mig är att vara mig själv. Det låter också jätteklyschigt, men att få visa vem jag är. Vet du varför det inte låter klyschigt? Nej. Nu leker jag psykolog här. Vi sitter i två så här djupa soffor. Det har blivit sjukt djupa här. Ja, jag vet. Jag blev till och med lite tårig idag ett tag. Jag såg det. Mm. varför det inte låter klyschigt är för att... det var därför jag också undrade hur det går ihop med att du liksom exponerar dig själv mm. varje dag. Och det är för att du kan, för att självkänslan sitter där nu igen. Ja, precis. Och förut så var det en fasad. Liksom. Ja, gud, och ja. Hålla den fasaden. För det är det jag tänker när alla former av influencers och alla andra liksom uppdaterar alla dagarna. Mm. Jag blir nästan stressad. För jag tänker, jäklar vad jobbigt det måste vara. Fast samtidigt så är det någonting som du garanterat tycker är kul varje dag. Och det är ditt riktiga jag. Och du behöver inte liksom hålla någon fasad. Mm. Då är det inte jobbigt, ju, nej, kan inte jag tänka mig. Jag älskar det nu. Ja. Det är som jag uppdaterar saker om fotboll varje dag. Det måste ju någon som inte gillar fotboll. Det här var att vi poddar idag. Jag älskar att jag kom på dig. Jag bara, det är inga matcher idag. Du bara, nej. Hur visste du att det inte, hur visste du att jag var fotbollsintresserad? Nej, men jag var misstänkt det, för jag är själv jättefotbollsintresserad. Ah, okay. Och idag är det inga matcher. Nej. Så jag var, men fan vad smart. Du måste vara samma anledning. Du kom på mig. Yeah. För de som lyssnar så sa att vi båda är tidsoptimister. Mm. Det kom vi ju överens om i telefonen där. Och jag älskar att hänga med tidsoptimister. För då, jag älskar att se andra komma sent. Mm.
för då får jag lite mindre samvete själv. Så att är du sen så det är lugnt. Jag har inga bråttom. Du bara, nej, det är klart du inte har, för du har planerat den här podden på en dag som inte är någon VM-match. Jävla bra. Ja, det är bra. Mår du bra? Ja, jätte. Ja, vad bra. Det är det viktigaste. Ja. Nej, det är sjukt intressant. Och då går det helt och hållet ihop med det du gör nu. Ja, det är. Och det är så kul. Det märks, för du verkar bara göra roliga saker också. Känner du ibland vissa dagar att fan, jag vill inte uppdatera någonting? Ja, det är klart. Och gör inte det då? Nej, det finns ingen anledning. Men du känner ingen liksom att du måste göra det här 2 gånger om dagen, 1 gång om dagen, 3 gånger om dagen liksom? Blogga känner jag alltid att jag vill läsa in med något inlägg. Även ifall det bara är bara, tja, jag sitter hemma i pyjamas och dricker kaffe. Idag kommer jag typ göra ingenting. Hellre att man skriver att inte skriver det alls. För jag vet själv hur det är att läsa bloggar. Jag tycker det är jättekul när de bara det lilla gillar man. Man får bara checka in liksom. Ja, men precis. Så alltid en uppdatering varje dag. Och det är inte jobbigt. Nej. För mig är det inte det. Nej. För mig skulle det vara det. Jag kan knappt stava. Så då blir det svårt. Word. men då, när du fattar du hur coolt det är att folk vill bara checka in hos dig och se vad du gör. Vare sig det är en kopp kaffe eller om det är något annat. Det är fortfarande surrealistiskt för mig. Men fattar du också att det är lite av en makt? Alltså inte på ett negativt sätt. Tvärtom. Hur ser du på det? Känner du att det är ett ansvar eller inte? Du behöver inte säga jo. Ja, det är inte, jo, jag men menar är inte ansvar, att det är. Det är det faktiskt. Och jag har liksom vissa grejer som jag är så här, det här kommer jag aldrig skriva om. Det här kommer jag aldrig uppvigla folk till att göra. Det är till exempel alkohol. Jag tycker det blir lite en sån vanlig sak idag när man ser på bilder. Bara, men det är alkohol i varenda bild. Och framgångar i läkemedel, alkohol. Eller jag är influencer, jag sitter och dricker alkohol. Vin, på rosse. Ja, men precis. Så det försöker jag, för det är många unga. Och det är mycket tragedier när det kommer till alkohol. Det är mycket dåligt som händer i samband med alkohol. Jag tycker själv, liksom, när jag mådde som sämst så kunde jag liksom bara öppna en flaska vin. Och det fick mig att må sämre. Så därav liksom ingen alkohol. Det är ju ett bra initiativ. Ja. Speciellt nu. Ja. Nej, men det jag menar är då, dels så har du ju, så måste det ju vara sjukt coolt att känna att folk vill som sagt checka in och bara se vad en gör. Mm. Och att du kan påverka på något sätt. Mm. Så det där mäkleri standardlönen kanske är någonting för dig då? Sätta press på. Nej, kan göra en uppsamling av mäklare som går ihop. Ja, men precis. Signat dokument på alla ska ha en garantilön. Absolut. Det kommer bli bättre. Det vore sjukt coolt om du får till det. Ja, nu satte du en idé i huvudet på mig. Marinera den ett tag. Ja, faktiskt. Se vad som händer. All right, du flyttade upp och det vart turbulent. Turbulent, minst sagt. Får man fråga, nu har vi varit så djupa, får man fråga varför ni splittade? Eller ska vi skita i det? Nej, det går bra. Det går jättebra. Och jag kommer ju bara ge min sida av det. Och han kan inte sitta här och berätta hur han kände där och vad han tyckte. Men jag tappade mig själv och blev en person som jag inte gillade ihop med honom. Så jag kände bara att jag måste lämna för att hitta mig själv. Och jag kan inte hitta mig själv med den personen som jag tappade lyckan hos. Du kan inte hitta lyckan då du tappar den. Förstår du vad jag menar? Nej, jag fattar vad jag menar. Det finns ett ordspråk, säkert bättre på engelska. Men du kan inte hitta lyckan där du tappar den. Och det var exakt, jag tappade lyckan där. Jag tappade mig själv och jag visste inte vem jag var längre. Hur länge var du tillsammans? 7 år tror jag. Okej, okay. Ja, det är lång tid. Det är jättelång tid. Och det blev ens bästa vän. Så man gör inte bara slut med sin kille, utan man gör ju slut med sin bästa vän. Och någon som man liksom vuxit upp med. Hela ens 20-årsålder. Sin vardag egentligen. Ja, men gud ja, allt. Ja, då förstår jag att man behöver byta stad. Ja. Och vidare till någonting mindre turbulent, Stockholm. Jag vet inte om man kan säga så. Men jag grät hela vägen upp. Jag fick stanna i Jönköping och tog in på hotell. För att bara gråta ut? Ja. Jäklar. Och sov där och sen så fortsatte jag gråta de sista 3 timmarna. Men med tanke på att du sa att du inte har nära till känslorna tidigare. Nu, jättemycket nära. Ja. Jätteälskade. Ja. Blivit en helt annan person. Är det psykologen som hjälpt till det? Ja, det tycker jag. Ja, för det, när vi pratade om det lite grann tyckte jag också att det är jätteviktigt att ta upp. För det var en som sa till mig, det var en gammal chef till mig. Jag menar om han försökte påpeka någonting. Men han sa att alla som har råd bör gå till en psykolog. Ja. Det är de skyldiga sig själva. Ja. Liksom. Det har varit mitt råd. Om någon ska säga, ge mig ett råd, vad ska jag göra? Gå till en psykolog. Ja.
Och det är vissa saker som du inte vet om dig själv från din uppväxt. Och saker och ting som ingen annan kan hjälpa dig med, förutom en psykolog. Ja, kan det inte också vara att man kanske inte ger sig själv den tiden att reflektera också? Det finns ju många som är väldigt självreflekterande. Mm. Gillar att gå in i sig själva. Ja, vissa vågar inte riktigt göra det. Jag vågar inte. Exakt. Jag var så rädd för att gråta och så rädd för att visa mig svag. Mm. Men när man får sitta där, så typ man går innanför dörren så börjar man gråta. När man slutar göra det, då är man på god väg. Då börjar man komma ur det. Du tog dig upp till Stockholm i alla fall till slut. Mm. Nu jobbar du på Erik Olsson. Ja, precis. Nu är jag tillbaka på där allting startade. Vilket känns så jäkla kul. Coolt. Ja. Knyta ihop säcken. Ja, men precis. Ja. Det är faktiskt, det kändes så. Det känns att komma hem igen när man kommer innanför dörren där. Nu är inte resan slut i för sig. Så vi får se vart det landar. Jag har bara börjat. Ja. Vad gjorde du direkt när du kom upp till Stockholm då? Alltså, jag kommer ihåg när jag satt i bilen på motorvägen och gråtit i x antal timmar. Jag vet inte om det var om jag var ledsen eller om det var lättnad eller vad det nu var. Jag bara, du vet, bara lät tårarna rinna. Och bilen var så proppad med saker så det fanns inte. Med tårar. Ja, men proppad med tårar och känslor och packning. Och så såg jag så här, när man kör in till Stockholm, liksom så här, och sen den glädjen och lättnaden när jag såg Stockholm. Att jag har kommit hem. Det här är vad jag ska vara. Det var sån känsla? Det var sån känsla. Jag kommer aldrig glömma den känslan. Mm. Och var bor du nu? Nu bor jag i Kvarnholmen. Det är en liten ö. Okay. Så man tar båten ut från till exempel Nybrokajen, Strandvägen. 20 minuter så är du på den ön. Så du åker båt varje dag? Jag kan göra det om jag vill, men jag är så jäkla bekväm att ta bilen. Ah, okay. Och jag lär mig väl inte riktigt bilköna heller. Men jag bara, vad fan så är det här? Kör nu igen. Nej. Hur lång tid tar det därifrån till kontoret? Var är kontoret nu? Nu har jag kontoret i Vasastan. Okej. Okay. Jag har tre olika kontor som jag kan vara på, om jag vill. Det finns ett i Hammarby Sjöstad. Ja. Och sen så ett på Sveavägen. Så jag gör lite olika. Men jag är aldrig innan klockan 10. Så jag slipper alla köer. Okay. Så det är bara raka vägen. Och det är ungefär 17-20 minuter. Så jag är inne på plats. Ja, där hör ni alla. Var inte inne på kontoret innan 10. Det är tips från Bisse. Ja, nu har jag väldigt speciellt yrke. Att jag jobbar till 8-9 på kvällen. Så lyssna inte på mig. Ja, jobbar alla helger också, i stort sett. Ja, faktiskt. Mm. Jag har jobbat varje söndag i 8 år. Det är så mycket fotboll på helger så jag skulle aldrig klara av att jobba som mäklare. Nej, du hade inte klarat det. Ja. Nej, men det är ju ett yrke som är dygnet runt. Då förstår jag att du tar lite sovmorgon. Jag gillar också att ta sovmorgon. Älskar sovmorgon. Ja. Jag är ingen morgonmänniska. Inte jag heller. Prata inte med mig innan klockan 9. Nej. Aftonbladet kom ut med en rapport om att morgontrötta människor och de som kommer sent lever längre. Älskar Aftonbladet. Det litar vi på. Ja, men det är ju en tillförlitlig källa. Absolut. De har alltid rätt och alltid sanningar där. Men det är så skönt att komma utanför stan. Jag förstår det. Du jobbar in i stan, det är pulsen hela tiden. Så bara komma ut där och bara... Du gillar lugn ändå? Jag älskar lugn. Mm-hmm. Älskar du känns lugn. Inte som en lugn person? Jag är en jättelugn person. Ja, du sa nyss att du typ bröt ryggen för att du är sjukt hetsig. Men jag är väldigt bekväm, jag älskar så här... Du hittar inte mig på Stureplan. Nu är jag gravid, men du hittar inte mig där annars heller. Nej, okej. Okay. Utan jag är så här, jag älskar att vara hemma med min kille. Det är det bästa jag vet. Jag såg dig ute hos Mikael Bindefeldt. Ja. Och hängde med Marie Serneholt och Sofie Propp heter hon så. Ja, lite sådana. Ja, tråkig eftermiddag. Ja, verkligen. Var är du där? Jag var och tittade på Mikaels porslin som han har designat för Fyrklöven. Coolt. Så vi var hembjudna till honom. Och jag satt där och pratade med alla de här människorna och tänkte titta på mig själv. Bara, vad gör jag här? Vem är jag? Vad här? Du är Bisse. Ja, men det är fortfarande väldigt konstigt för mig. Ja, jag förstår det. Som sagt, det är ganska nytt. Det är jättenytt. Och det ledde mig till en fråga som jag fick. Vi la ut lite Insta-stories där om det var någon som ville ställa frågor. Mm. Och en jättebra fråga. När fick du för dig att du ville bli bloggare? Mm. Eller liksom, var började det med att du ville bli bloggerska? Eller blev du det bara? Och det hela började Instagram-influencer också. Ja, precis. Det hela började med Instagram. Och det var när jag köpte min första bostad med mitt ex. Och det var en stor villa som låg utanför Malmö. Och det var liksom så här, de hade förstört. Det var 20-tals villa. Det fanns liksom ingenting kvar. Och vi skulle renovera hela den här villan. Och jag började söka efter liksom, inspiration. Och på Instagram kan du söka på hashtags. Men det var liksom inte så stort då, Instagram. Det var liksom ändå 3-4 år sedan. Det har vuxit nu.
Och Pinterest var jättebra, men du kan inte hitta varifrån saker och ting kommer där. Det är bara fina bilder. Och så började jag kolla på bloggare, bara, men hur har de gjort? Och så var det bara så här, ja, det här är nyheterna för 2015. Det här är vad H&M kommer ut med. Men ärligt, är det ingen som kan visa mig hur de har gjort? Så jag bara, men då får jag väl skapa det själv. Så jag började liksom så här, förebilder. Så här ser köket ut nu. Jag tänker att vi ska byta ut alla luckor till en smal budget. För vi hade inte så jättemycket pengar liksom att göra det med. Vi var liksom tvungna att tänka på att alltså, vi kan inte bara gå in med 5 miljoner, för det har vi inte. Utan allting skulle ske snyggt. Och då var det bland annat att sätta in mer stuckaturer. Det var ingen annan som hade gjort det heller riktigt. Vi skulle in med en ny fiskbensparkett och jag liksom dokumenterade allt det här. Och folk älskade det. För jag öppnade upp mitt konto då och bara, så här gör jag. Så här kommer jag göra om det här huset. Och folk tyckte det var jättekul och att man hade bra stil. Så det gick det ganska så snabbt från liksom ens klassiska 300 följare till 10 000 ganska så direkt. Och sen började jag då anamma det till mitt mäkleri. För att i Malmö har det varit tuff marknad alltid. Sen urminnes tid har det varit tufft att sälja lägenheter. Sen 2008 har Malmö liksom varit jobbigt att sälja i. Även i liksom de bästa åren, 2015, 2014, då var det jättedåligt. Tufft. Ah, okay. Ja, jättedåligt. Mm. Nästan minus på nästan alla bostadsaffärer. Något plus liksom. Folk kommer skjuta mig om inte jag frågar. Vad ser du marknaden gå nu? Ja, precis. I Stockholm, det är fasen vad tufft det har varit här uppe. Jag tycker på något sätt att det har varit oskäligt dyrt här. Ja, och du kom ju upp ett tufft år också. Ja, precis. Men det har gått jättebra. Men det är väl nu som vi hade ju Emelie Johansson som var med i avsnitt 5 tror jag. Nej, 4 var det. Och pratade med henne då, hur känns det nu när marknaden går ner lite grann jämfört med tidigare i alla fall. Det är ju väl inget kaos ännu på marknaden, eller? Nej. Och då sa hon, nej, men det är nu som man märker om man är en duktig säljare eller inte, en duktig mäklare eller inte. Och så var det redan då där nere. Du var tvungen att vara en duktig säljare redan från början. Men hur använder du då Instagram till din fördel? Alltså där var det ju ett utbud som var otroligt högt. Jättehögt i Malmö. Och då var man tvungen att göra någonting speciellt med bostäderna som man hade. Att göra dem liksom sticka ut. Och då började jag styla bostäderna. Så här, om jag hade en balkong, då gjorde jag all in. Det var kaffe och det var macaroons. Det var liksom tända ljus. Det var liksom all in. Och jag hade liksom bilen proppad med stylinggrejer alltid. Som jag tog upp i lägenheterna. Det är inte lika vanligt där med styling som det är i Stockholm, eller? Nej, det är mer vanligt nu. Då fanns det inte. Så då hade jag liksom första bilder på Hemnet som var väldigt stack ut. Människor i bilderna, jag var ibland med på bilderna och gjorde saker och ja, men, satt upp Fia med knuff på ett bord som man satt och spelade. Liksom. Allt möjligt. Snyggt. För att sticka ut. Och då kunde du också sälja in att du gör marknadsföring på din Instagram? Precis, då? Exakt. Så det var ett intagsargument. Att du kommer komma på Hemnet och Booli och överallt annat. Men det jag kan erbjuda dig extra som ingen annan kan, det är att du får 10 000 extra som tittar på din bostad. Det är så jävla bra. För jag har fortfarande den tesen att inom bara några få år, om inte 2-3 år, att man kommer typ anställa folk oavsett bransch, alltså utefter typ följare de har på sociala medier. Ja, men Erik Olsson börjar med redan nu. Vilka alltså Erik Olsson nu. Ja. Okay. De ska gå ifrån liksom så här en viss marknadsföringsdel för att satsa mer på att du ska bygga upp ditt egna varumärke. Alltså jag är ju Jannik Ebbing. Om jag byter firma så ska jag ju fortfarande vara Jannik Ebbing och det här är mitt varumärke. Så även ifall jag liksom flyttade från Malmö till Stockholm så var mitt varumärke med mig. Jag var inte bara Erik Olsson, jag var inte bara Bjurfors, utan jag var Jannik Ebbing. Ja, speciellt nu i alla fall. Det är så viktigt. Ja. Men hur fasen hinner du med allting? Du är då alltså mäklare på heltid, du är influencer på heltid och du bloggar på heltid och de går väl ihop lite grann. Och nu har jag startat ett bolag till. Vad är det andra bolaget då? Nu är jag konsult för hotell. För? Jättenytt. För hotell. Hotell? Men vad betyder det? Det betyder att jag kan inte gå på... Ja, det är för 2 veckor sedan. Okej. Okay. Ja. Är det en scoop vi har här? Ja. Wow. Det är en dröm som jag har haft i 3 års tid. Jag tänkte på den här drömmen bara, fastän varför är det ingen som gör det här? Varför finns inte den här tjänsten inom hotell? Och så har jag gått och tänkt på det och tänkte jag, nu kommer någon ta den och jag kommer bli så lack att jag inte gjorde detta. För jag ska ju vara först med detta. Jag ska ju vara den som startade upp detta. Så jag pratade med min revisor och bara, du, jag har den här idén. Kan vi lägga detta som ett nytt bolag? Och han blev äldre låg och sa, ja, det här måste du göra. Det här är det sjukaste jag hört. Så jag startade det för 2 veckor sedan. Det känns helt galet och jag är så lycklig.
Men vadå, kan du inte säga vad det är? Du kanske kan ta den idén. Hinner man göra det? Ja. Det är en relativt simpel idé, eller? Ja. Du är en jäkla PR-proffs. Nu kommer ju alla. Så det här är så jäkla kul. Alltså det är vad jag kommer att spendera min mammaledighet med. Okej. Okay. Och det gör detta. Och sen så när du ska tillbaka då, då har du alltså två bolag. Ja. Förhoppningsvis kan jag anställa någon där med hotellgrejerna så att det kommer kunna lösas med anställda också. Så kan jag ändå mäkla. Och nu har jag min bästa kollega David som mäklar med mig på Erik Olsson. Så han har hand om mina objekt med mig. Så han och jag är ett team. Okay. Så vi är ju två mäklare på varje objekt. Vilket innebär då att jag kan göra all social media, all styling och så vidare. Men så sköter han visningar och så vidare. Så det kommer underlätta och jag kommer få ihop det. Och då har du det och sen så har du också då som sagt mäklare. Så du har många bollar i luften. Massor. Och sen så ska du bli mamma. Ja. När ni fick reda på att ni är med barn, för du har en pojkvän nu. Mm. Hur länge är de tillsammans? Vi har varit tillsammans, jag har varit gravid längre vi har varit tillsammans utan att jag har varit gravid. Så mycket kan jag säga. Okay. Han bara, älskling, alltså, jag vet nog inte riktigt hur du är för du har varit gravid mer än vad du inte varit. Så han har fått se mig värsta jag med alla hormoner. Liksom. Okay. Ja, det är bra. Ja, hur gick tanken när du liksom har allt det här? Hur går tanken att planera upp allting? För det mesta landar ju på kvinnan, oavsett hur mycket liksom barnledighet och allting politikerna strukturerar om. För du måste ju bära runt på barnet i 9 månader minst. Ja, precis. Och sen så måste du göra vissa grejer efteråt. Nu vet jag faktiskt inte, måste man vara hemma i x antal månader eller veckor? Ja, om det ska ammas måste du nog det. Alltså du kan ju inte lämna bort barnet. Jag vet inte. Allting, alltså det här är ju så nytt för mig. Jag kan inte ens föreställa mig hur det kommer vara att ha barn. Okay. Jag kan inte ens liksom, kommer jag amma? Jag vet inte ens om jag kommer kunna amma. Det vet man inte. Hur snäll kommer han vara? Kommer han skrika hela tiden? Kommer jag kunna gå på mina möten trots att han är med? Jag har sett hur andra tjejer har det nu som är influencers som tar med sig sina barn som är liksom nykläckta och det går ju jättebra. Mm-hmm. Ja, eller det ser ut som att det går jättebra. Men jag har träffat dem, det går faktiskt bra. Det gör det. Så de ger ju mig hopp om att vilka jag kommer... Vilka är det? Sanne. Okay. Hon är jätteduktig med sin lilla Frans som heter samma som min kille. Okay. Hon har med sig sin lilla pojke överallt och han är ju så god och snäll. Det går jättebra. Ja, okay. Men mäkleriet kanske blir svårare, eller? Mäkleriet blir lite svårare. Mm. Men som sagt, min kille är också en fastighetsmäklare. Så han kommer kanske kunna hjälpa till. Så jag hoppas det i alla fall. För jag kan inte vara hemma. Alltså jag vet ju själv hur jag är. Jag kommer ju få panik. Men hur tänker du? Du måste ju tänka på allt. Hur ska jag lösa det här? Hur ska jag lösa men det? Du, alltså när man kissar på den här stickan och man bara tittar på det här plusset som till slut jag förstod att, det var att jag var gravid. Det förstod jag inte direkt heller. Hetsig, jag bara, det var inget. Ja, men alltså den här, det var liksom så här en utomkroppslig känsla. Bara med, vad gör vi nu? Vad gör jag nu? Det var inte så här... vi bor på 40 kvadratmeter tillsammans. Hur gör vi nu med boendesituationen? Hur gör jag med jobb? Vad gör man framåt i tiden? Vi har inte varit tillsammans så länge. Alltså, vad tar tusen gör vi? Och det löser ju sig. Det var inget snack om saken att liksom, han är ju man i mitt liv. Han är ju liksom min tvilling själv. Så det var liksom den här, bara, älskling. Det var inte så att jag blev så här, du vet, jag lade in en bull i ugnen och tyckte det här var jättekul grej att göra. Jag kom innanför dörren, han låg typ så här i sängen och jag bara, jag är gravid. Han bara, va? Vad säger du? Alltså det var liksom den. Så allting löser sig. Som med andra ord, du har inte riktigt planerat hur allting ska bli. Nej. Det är också viktigt för alla att veta att man inte behöver det. Nej, fy, det var tråkigt. Det är som att läsa sista kapitlet i boken. Kontrollbehovet då? Vad händer med det? Ja, men kontrollbehovet har jag fortfarande när det kommer till andra saker. Alltså till exempel att det ska vara fint hemma. Ja. Det är mitt kontrollbehov. Det måste vara bäddat i sängen. Jag kan inte gå hemifrån när det är ostädat. Därav min knäckta rygg just nu. Ja, det är bra att du kommer hem till ett städat rum eller hus i alla fall. Ja, men hur skönt är inte det? Hur ser det ut hemma hos dig just nu? Det är fotbollsvänligt, men inte så mycket mer än så. Det står kalla öl i kylen och det är chips. Kronenbergöl och sen är det västkustchips. Ja, älskar västkustchips. Vilken smak? Havssalt. Och så ska jag doppa dem i dippa. Nej, dipp är inte min grej. Jag kör. Det blir för kladdigt. Ja, det blir. Nej, men det tar bort smaken. Men jag gillar de här salt och vinäger. Har du smakat dem? Ja, älskar salt och vinäger. Sjukt goda. Så jäkla goda. Magiska. Vad är den där då, förresten? Det är Pepsi. Aha, okej. Okay. Det här är mitt nya samarbete också. Får jag kika på den? Mm. Ställ den snyggt på bordet här. Vi har en kamera framför oss så att den ska synas. Står det Jannica och jag tänker inte säga företagsnamnet. Nej. Jag skojar bara. Vad heter de?
Glacial. Okej, det är ditt nya samarbete. Precis, det är miljötänk bakom det faktiskt. Sjukt snygg flaska. Eller hur är den? Och den är i rostfritt stål, vilket innebär att den är totalt miljövänlig. Du kan slänga naturen, ingenting händer. Och det är samma sak, du kan hälla i vad som helst där i och det kommer aldrig ta smak. Har du så här termos och så vidare så oftast plast innehåller där. Håller kyla 24 timmar och värme i 12 timmar. Så det här är faktiskt vår son och han ska heta Oliver, kan jag berätta nu också. Snyggt. Ingen som vet det. Men Oliver, det är hans första samarbete för han ska få en egen designad flaska. Så man kan ha liksom varmt vatten och ute och gå på stan så bara man gör välling så har man varmt vatten där i 12 timmar. Så han kommer få en jättesnygg design. Och, jag är miljökämpare när det kommer till plastanvändning. Jag förstår det. Ja, det slängs jättemycket i naturen och ja, fruktansvärda saker håller på att hända i våra hav. Så det här var någonting som jag brinner för. Jag har inte så jättemycket samarbeten. Det är inte det jag lever på. Hur många har du? En, två stycken per månad kanske, max. Mm, okay. Men normalt kanske 5-6. Men det här är miljötänk. Man ska sluta med plastsugrör, man ska säga nej till det, man ska inte ta de här locken till läsken. McDonalds kommer sluta med det. De tar glasrör istället, till exempel i Sydafrika, istället för plast. Så det är sådana saker är jätteviktigt. Jag vill gärna att mina samarbeten ska betyda någonting. Det ska inte vara att jag byter hudvårdsmärke varje vecka. Bara, nu är det här bästa hudvårdsmärket jag någonsin testat. Men du gör det verkligen också då? Ja. Du hade en jäkligt bra säljpitch den här. Och då tänkte jag skämta till lite grann. Men sen kom du in på jäkligt viktiga grejer. Ja, så då fick jag ta tillbaka skämtet. Vi skiter i det. Det som jag dock är intresserad av. Vi fick en fråga från en kille som heter David Lindgren som frågade, nu låter så här som radioprogram. Vi fick en fråga från David Lindgren som frågade. Han frågade hur vet man vilket pris man ska sätta på olika samarbeten? Det där var så svårt i början. Gud vad jag är värd. Men samtidigt så har jag jobbat som fastighetsmäklare och där är ju samma sak. Bara vad jag är värd, vad tar jag för arvode? Vi hade ju absolut en prislista, men det kan man ju gå utanför. Baserat på vilket engagemang som jag ska ha. Hur mycket krävs det av mig för att jag ska göra det? Så jag var faktiskt ganska så duktig på att liksom sätta ett värde på mig själv och argumentera för det. Men nu så har jag flera agenter som gör mina arvodesförslag. Jag säger bara, det här är mitt minimum. Och det minimum ligger liksom oftast på runt 30-40 000. Och sen så uppåt. Men när du säger agenter, är du en del av ett så här influencer-nätverk? Ja, det är jag. Jag är bunden till Metro Mode via min blogg. Instagram är fri, och så där har jag andra agenter. Precis, för det var det jag också tänkte. Du bytte från en annan bloggportal till Metro Mode. Precis. Och då får du någon form av fast arvode och sen så tar de hand om dina sponsorskap och så. Precis. Fan vad smidigt. Ja, det är så smidigt. Så skönt. Och det har gått så fort. För jag tänkte så här, de som bloggar för Metro Mode, wow. Grattis. Tack. Det var nyligen va? Aha. Och då ingår man i något så här stall med massa andra influencers, eller hur? Det låter jättekonstigt att säga. Men då ingår man i ett annat team med alla influencers. Ja, men precis. Och lär man känna dem? Är det så här mingel och det är så här nätverk typ? Det är det faktiskt. Vem tycker du bäst om? Vem hatar du mest? Det finns. Jag är ju liksom inom inredning så jag har ju inte de här beefsen. Alla hade såna beefs för. Ah. Alla bara, oh den här ful, den här tjock, den här lite West Side, East Side. Ja, men precis. Jag har inte det. Jag är inte så. Jag har blivit mer personlig nu. Men innan var det bara inredning. Det var så enkelt för mig att stå bakom kameran. Vad har du för tips till hur man kan växa sin Instagram-kanal då? Du var på något Instagram-event och träffade Instagram, eller? Ja. De känns som spökar. Jag vet. Jag var helt chockad. Hur fasen träffar man Mr. Instagram? Ja, men exakt. Jag var så här, jag bara, är ni på riktigt? Vet du vad, man tar med 25 personer som jobbar i London. That's it. Var du i London och träffade dem? Nej, det var här i Sverige, men de hade flygit hit. Okay. För att promota sin nya kanal Instagram. I Europa är de 25 pers. 25 totalt. Person. Det är därför de aldrig svarar mig. Ja, det finns ingen, alltså, de har ingen kundtjänst. Det är typ som tomten där. Ja, jag vet. Vad sa de då? Hur var de? Nej, men jag har ju deras privata mejl nu. Nej, men sluta. Ja. Nej, men nu får du säga den här. Det finns skitmånga som har mycket att säga till. Om ni vill ha Instagram, om ni har kontakt med dem, om ni har några frågor eller behöver hjälp med någonting så har jag deras mail. Det är inte typ någon som har det. Och även de som jobbar där börjar vi följa på Instagram då. Så man kunde DM dem direkt. Men liksom sådär, jag frågar såklart hur deras kontor ser ut. Jag bara, är det som Googles kontor? De bara, det är bättre. De har bollhav, ruschkanor, läskmaskiner, allt. Vad kan du göra nu genom dem som vi andra inte kan? Alltså nu kan jag till exempel. Nu ska mitt konto bli så här verifierat kallas det. Det är när man får. Ja, du ska få en sån här blå plupp. Ja, precis. För att jag omnämns i nyheter väldigt mycket. Dels som mäklare och dels som influencer. Och är det så att man har nämnts liksom 5 gånger i en stor nyhetssajt i Sverige så kommer du få en verifiering att det är du.
Så den kommer du få nu. De trackar alla, mm, eller? Okej. Okay. Precis. Du kan skicka in alla dina, så här, du har varit med i nyheterna och så vidare. Så skicka in till Instagram och bara, du, det här är jag. Jag vill inte att någon annan ska ta mitt namn. Blir du verifierad. Och jag har varit liksom så här väldigt mycket om att folk köper följare. Mm. Vilket jag är starkt motståndare till att man gör. Du har inte köpt en annan? Aldrig. Nej. Det skulle inte hända. Det hade man förstått direkt. Men det är liksom stora konton som har köpt sina följare. Och det tog upp med dem bara, men liksom, hur ska ni ta det här problemet? De bara skickar namnen på dem som ni misstänker. Och så gör vi en koll. Så det var ju Okay. Jättebra. Så det kan också göra det. Jämför, de förstör ju för influencers. Absolut. Säg att de har 200 000 följare. Det har jag tänkt på. De lurar, bokstavligt att lura företag också. Ja, ju. Tänk att företaget bara, men den här personen har 200 000 följare. Vi lägger en budget på 50 000 för den här personen och så marknadsför vi oss. Och så blir marknadsföringen bajs. Den blir katastrof. De säljer ingenting. De säljer 3 produkter på en person som har 200 000 följare. Då tänker de, gud, vi tänker inte lägga våra pengar på influencers igen. Det är liksom det blir effekten av att vi alla andra liksom får betala för att någon har fake följare. Vad gav de dig för tips då? Pratar de algoritmer eller någonting? Det gjorde de. Mm. Och jag ställde liksom, för det var många som sa, ställ frågan algoritmer, för alla håller på att klaga på den här algoritmen. Att man inte syns lika mycket. De sa att vi gjorde den ändringen och vi har ändrat tillbaka det. Vad är ändringen? Ändringen var ju att man kom inte upp i deras flöde, för det var liksom inte tidsbestämt, utan man kom huller om buller. Och hade du liksom, säg att du följer ett konto men du likar aldrig någonting. Det är så man gör. Du kan gå och följa någon fotbollskanal och så bara, nej men fast jag likar inte alla bilder, men jag älskar ju var titta där. Men då känner Instagram av att, nej men du gillar ju inte du det här kontot om inte du likar det. Så då faller det bort från ditt flöde. Och de sa att nu har de plockat bort det. Men det har gått en ganska så lång period där du inte har likat bilderna, så du är fortfarande kvar. Så nu måste du gå in på det kontot och läka de bilderna för att du vill att det ska komma upp i ditt flöde. Men de har ändrat det. Och nu är det så här Instagram TV. Det var det de lanserade. Mm. Och det är typ som en YouTube-kanal. Du kan lägga upp till en timmes klipp på Instagram. Mm. Och det är mitt nästa steg. Det är ju rörligt. Men vad har du för tips till de som vill växa sitt Instagram? Alltså jag är stark förespråkare för att inte dela andras bilder. Mm. Alltså att du ska skapa ett eget content och ett eget, en egen röd tråd. Om det är så att du har en pelargon i varje bild, gör det till ditt egna. Ta inte bilder från andra och bara, nu ska jag kalla mig ett inredningskonto och så delar jag alla andras bilder och inte någonting för mig själv. Det är liksom inte att vara en influencer. Det är att stjäla andras bilder och lägga ut. Det tycker jag är fel. Utan ta det liksom så här, om du till exempel ska flytta någonstans eller du jobba med någonting som gör att du är inredningar, du är inredare eller vad som helst. Nu pratar jag bara inredning för det är det jag fokuserar på, men just det här att om du ska renovera, startar du upp det bara så här tänker jag. Det här kommer jag välja. Jag kommer välja mellan det här och det här. Och liksom skapa den känslan istället för att bara sno massa bilder. Och bara, här är jättefint vardagsrum. Det är inte mitt, men här är det jättefint. Men samtidigt så är inte de en samlingsplats då för alla de finaste bilderna? Jo, absolut. Mm. Men då måste du också skriva vad bilderna kommer ifrån. Ja. Folk gör inte det. Nej. Är inte det nästan till olagligt? Eller? Det är olagligt. Upphovshävslag. Ja. Och du har ju mail till dem. Till Instagram. Jag ska anmäla dem allihop. Bisse kommer efter det, era jävlar. Jag tycker att Pinterest är till för det. Pinterest kan du liksom lägga ut liksom, då är det liksom en samlingsplats nästan för bara vackra bilder. Vilka faktorer tror du är de som gör att just du har blivit så stor på Insta? Jag tror jag började i rätt tid. När det inte fanns några inredningskonton. När det är mer eller mindre liksom så här, jag var nästan ensam om att börja med inredning och visa vad jag gjorde. I kombinationen alltså med det? För 3 år sedan? Ja, det var inte många konton då alltså. Nu är det jättemånga. Men då var det liksom jättefå. Det var då det började precis. Ja. Mm. Ja. Och plus att jag hade ett ganska så här, min exman hade så här bostäder utomlands. Vilket också gjorde att det blev liksom lite roligare grejer om man instagrammade dem än vanligtvis. Så det var inte bara vi renoverade en lägenhet i Marbella och köpte in grejer där. Så det blev liksom lite många olika år. Plus att vi hade en villa och sen så sålde vi den. Och sen köpte vi en ny lägenhet och renoverade den. Och sen så nu upp till Stockholm så har jag renoverat en annan lägenhet här uppe. Och sen så flyttar jag därifrån och så nu renoverar jag en ny lägenhet. Så det händer ju väldigt mycket på mitt konto. Det är inte samma bilder hela tiden. Utan tittar man tillbaka för 1 år sedan så var det ett helt annat hem och en helt annan stil. Jag vet inte hur länge vi kommer att bo i den här lägenheten. Jag hade gärna velat flytta nu. Men, det är bra för content. Ja men precis, bra för content. Och det jag tycker är så jäkla kul med förändring. Och man ändrar ju stil hela tiden.
jag skulle svimma av att bo med dig alltså. Mm. Din energi. Och min kille bara, du älskar mig, sätta på en tavelvägg nu. Han bara, okej. Okay. Bestämmer du allt hemma? Nej, jag frågar alltid honom. Alltid. Bara, älskar mig, vad tycker du om detta? Om han säger nej, säger du okej? Okay. Nej, då måste jag övertala honom. Och hur gör du det? Ja, men då lägger jag upp värsta förslaget och utlägget. Och ett så tips blir så till alla som... Ett tips alla som vill övertyga sin sambo till att göra en inredningsförändring. Ja, men precis. Bara tugga på och bara prata om det. Nej, men jag talar ju för min sak och berättar liksom, men det här är värdehöjande. Man ska alltid prata pengar när det kommer till killar. Det här är värdehöjande för framtiden. Nej, men jag är jättenoga med att han faktiskt ska få vara med och välja. Det är ju superviktigt. Annars har han blivit helt överkörd, stackaren. Är allt värdehöjande? Nej. Absolut inte. Man kan komma, jag måste berätta en rolig historia. Då har du kommit till rätt ställe. Ja. Som mäklare får du vara med om så mycket roliga saker och så mycket spännande. Sen ska du få berätta sjukaste historien du har också. Ja, det kan jag också. Mm. Jo, alltså så här, kom hem till en kund och han skulle renovera sitt badrum. Och jag var där innan han renoverade. Och jag bara, håll det nu liksom så här neutralt. Inga crazy färger nu och så vidare. Han bara, nej, utan vi kör vitt och svart liksom, mer eller mindre, eller mörkt och mörkt ljust. Ja, men jättebra. Kom tillbaka 3 månader senare till barnom då. Och han hade gjort precis som jag sa, liksom så här, vitt kakel på golvet, eller klinka heter det, och sen så liksom så här, bra kaklade väggar. Det var liksom första intrycket man fick. Och så vände jag mig mot toaletten. Där hade han gjort en mosaikhjort, alltså djuret hjort i mosaik. Och jag bara, men shit, det här var ju värdesänkande. Det är helt sjukt. Ett helt nytt badrum 2016. Han har gjort en hjort. Och jag bara tänkte, ja. Det är så kul när jag hör din skånska också. En hjort. En hjort. En hjort. Det, är så, det höjer värdet lite grann. Ja, faktiskt. Och jag bara tittade på honom, alltså, du har sänkt värdet på din bostad. Alltså, ja. Du har lagt in liksom 100 000 på ett badrum. Och så du bara, du sa det då? Ja, okay. Ja. Det finns ingen anledning att du liksom himla om det. Du kan gå crazy i möbler, gör det. Men inte när det kommer till liksom hur du renoverar. Nej. Kör stabila, vanliga val. Vad är den sjukaste historien du har då? Mm. Alltså, du måste ju träffa... Nu, jag är ju också säljare och träffar extremt mycket folk, men jag träffar väldigt mycket företag. Liksom, och de är ju väldigt tränade i liksom, business och det är lite mer stelt. Mm. Du måste ju träffa så... Mycket högt och lågt. Alltså så himla högt och lågt. Men alltså, du är hemma hos någon. Du går hem till någon och bara... Har det varit obehagligt någon? Ja, faktiskt, i början. Och liksom så här, man tänker inte på det, men man är ju liksom tjej. Och du går hem till någon som kan kidnappa dig. Alltså som kan... Det kan hända vad som helst. För ibland kan någon ringa och bara, du kan du komma hem till mig? Det finns ju en bok om det här, någon som blir mördad. Visning pågår. Är det sant? Ja. Nu har du ju avskräckt 100 000 människor från att bli mäklare, ja, tror jag. Men, nej, men du, det ska vara jäkligt att vara på din vakt på riktigt. Alltså du ska berätta för alla var du ska någonstans, vilken adress du ska till, vilken lägenhet. Du ska inte bara åka på ett möte och få ett samtal och bara, hej, kan du komma och värdera min lägenhet? Om någon gör det och ringer till mig så, då skickar jag till min kille, jag är på den här adressen. Om jag inte svarar med en timme så är jag där. Du gör det på alla. I stort sett. Alla. Oh, shit, och lägger in alltså i kalendern och allting. Ja, men då måste du ha varit på flera obehagliga liksom. Ja, alltså framförallt när liksom så här, i början när man åkte på allt och åkte ut liksom till ingen, alltså ut i liksom i Skåne på liksom landsbygden och ett hus som står mitt ute ingenstans. Man tänker bara, så shit, jag kan bli mördad där. Mm, men du tänkte inte på det innan du åkte dit? Nej, men alltså, lite. Man har väl är där så bara hade ingen fast lön. Du måste ju åka dit. Ja, men precis, jag var tvungen. Men vad är den sjukaste historien då? Det är faktiskt inte min historia, men det är en rolig historia för den här mäklarkollegan. Och det var liksom att han skulle hem till, han skulle ha visning. Och det är mycket folk som kommer på visning på 40 minuter, så har du öppen dörr. Och det liksom kommer folk att gå hela tiden. Det var liksom en tvåa. Så han liksom så här skulle stänga igen visningen, så såg han att det var liksom ett par högklackade skor kvar i hallen. Och han bara, shit, fan, det är någon här liksom. Så han bara gick omkring lägen och bara, hallå, den här. Och så här, så det var så här våningssäng. Så här han uppifrån sängen och bara, mäklaren. Nej. Du driver. Och bara, han bara, nej du. Nej. Det var liksom så här, hon ville annat. Hon ville annat än att köpa lägenheten. Ja. Wow, all right. Blivit utbjuden rätt många gånger så här, på visningar eller när man suttit på liksom, så här, ett intag efteråt. Bara, du har inte lust att ta en fika. Det måste ju vara jätte weird.
Men så får du det en gång så måste du vara så, ah, men vad kul. Mm. Eller? Mm. Men om du får det hela tiden, då blir det jobbigt. Nej, inte eller hur hela tiden, kul. Det har kanske hänt 5 gånger. Jag har fått en noll. Så att det... Men det är väl något speciellt. När, alltså man är ju väldigt fint klädd som mäklare. Och så man har klackat och man har kanske kjol. Liksom så här. Man kanske ser om man är väldigt trevlig. Och jag tror det kan missuppfattas. Och det är väldigt intimt. Och man är hemma väldigt. Och liksom ja, så här. Ja. Man står på visningen och man är ju supertrevlig. För att du ska ju sälja en bostad. Alltså du ska ju vara ditt bästa jag och bara... berätta om allting och ja, fast att det missuppfattas det är ju det är det nätter. Det. Ja. Alltså ja, ja. Ja men det missuppfattas ja, väldigt förstår. Mycket. Ja. Men ingen ursäkt för dem. Nej, liksom. Absolut inte. Vi går vidare men då var det klackarna. var det en hög säng också eller? Så. Mäklaren uppe. Mäklaren. Nej. Jag somnade en gång på en visning, gjorde jag. Hemma hos, alltså på deras säng typ eller? Jag var visningsvärd på Ekullsen i Skåne. Mm. Det var precis i början där. Så hade vi så här 4 timmars visningar. Och det var på ett nyproduktionshus. Och där nere var liksom så här sjukt öppet. Det var liksom fönster överallt. Man såg in. Så jag kunde inte sätta mig. Man vill inte sitta ner. Det ser, så liksom, det ser dumt ut. Mm. Och så var det en ovanvåning. Och där uppe var liksom 3 sovrum som var oinredda. Mm. Och så var det ett badrum med ett badkar. Mm. Så jag bara, alltså det var så varmt. Jag var så trött. Jag var typ bakfull. Någonting liksom. Jag bara, jag kan inte sitta där nere. För kommer folk se det? Och det var liksom ingen som kom. Det har gått 2 timmar, det var 0 personer där. Jag bara, åh, herregud vad tråkigt detta är. Så jag tog en kudde ner från soffan, gick upp där uppe, la mig i badkaret och bara, men jag ligger här typ och pillar med telefonen. Men jag somnar. Och det jag vaknar av är liksom så här, någon går i trappan och ropar, hallå! Nej! Och jag bara, nej! Satan, jag ligger liksom i badkaret. Hur, det går inte att bortförklara. Så jag tar liksom den här kudden som jag har i badrummet. Den här kan inte vara här, så jag kastar den genom hallen och in i ett annat sovrum. Så de ser bara en kudde komma flygande från badrummet. Och jag kommer ut och bara, hej! Det var ett tvärdrag så jag tog inte tagen. Ja, skämmigt. Men du klarar dig? Jag klarar mig. De hängde inte riktigt ner. Nej, de förstod nog ingenting. Det här med att hålla många bollar i luften. Det var både en av anledningarna till varför jag vill ha det hit. Mm. Det är faktiskt en av de frågorna som jag får mest. Alltså så här, av både... mina vänner, familj och personer som inte känner mig. Men gör du så mycket som det ser ut? Eller är det att du är duktig på att effektivisera saker? Jag är sjukt effektiv. Mm. Alltså verkligen. Jag behöver inte vara på kontoret i 6 timmar. Hur lång tid tar att uppdatera en Instagram-post? Gud, 5 minuter. Och ett blogginlägg? 15 minuter kanske. Redigerar du ditt inlägg liksom efteråt? Ja, bilderna alltid. Redigeras. Men det gör man i telefonen. Alltså allting är ju så smidigt. Ja, men jag menar texten. Du skriver och sen så läser du om. Så lägger du ut. Jag tittar inte flera gånger. Nej, okay. Det är lite stavfel och så här. Men det blir väldigt genuint. Det är skitsamma egentligen. Ja. Speciellt i bloggformat. Ja, och ett samarbete måste man ju liksom korra det och skicka iväg till kunder och så vidare. Men vanliga så här privata inlägg, det är ju bara... Just det, vi gick ifrån det där. Det där var intressant. Hur du får in samarbeten? Då ingår det i det här nätverket då, med Metro Mode. De sköter hela den biten. Ja. Och sen hör de av sig till Metro eller hör de av sig till dig först ibland? Till mig alltid. Ja, och sen så skickar du vidare det. Mm. De förhandlar eller förhandlar du? De förhandlar. De säger bara, Jannica, vad är ditt minimum här? Och så säger jag, det är det och jag vill gärna ha det här. Och sen då siktar vi på att få det här. Ja. Och så ser vi var vi hamnar. Och det börjar någonstans runt 30 000? Ja, typ. Minimum. Och sen upp mot hur mycket som helst, beroende på vad det är för något. Precis. Och sen får du i stort sett alltid produkter och sådär också. Ja, man kan ju få produkter, men jag får inte ta emot gratis produkter. Då måste man skatta på det. Ah, okay. Man får ju bli dagligen liksom så här, bara vi skickar de här produkterna till dig. Men ibland när ni gör så här, ja, vi lottar ut en grej till en följare. Så här. Då måste det vara en tävling och då måste det vara att man kommenterar och ger en anledning till varför man vill tävla. Så man får inte bara ge bort produkter och heller. Och då går det helt skattefritt mellan dem? Eller? Mm, mellan dem, ja. Okay. Men sen bloggen så har du också, de här kan du köpa här. Är det affiliate liksom, länkar? Det är affiliate länks, precis. Och de är ju liksom så här betallänkar. Då kan man tjäna pengar på att folk klickar på saker. Ska vi förklara vad affiliate länk är för någonting? Det är en sorts reklamlänk att jag tjänar x antal ören, ibland kronor, på att du klickar på en produkt som jag har rekommenderat. Och det finns nästan till allt. Om du går och köper någonting på ICA kan du göra det till en affiliate länk. Det betyder inte att du har ett samarbete. Det betyder bara att du tjänar pengar på att man klickar vidare. Men måste du regga dig på alla de här jäkla sidorna? Nej, det går faktiskt per automatik nästan på alla. Via då WordPress som jag bloggar via så går det per automatik. De omvandlar det till de här grejerna. Men vissa måste man gå in och regga sig på. Men det tar lite längre tid, men det är ju så värt det.
Och man har inte förstått liksom hur många som egentligen klickar förrän man ser att jag lägger ut ett diadem och det säljer slut. Det måste ju vara ett sjukt bra sätt för dig om ett diadem säljer slut. Mm. Då måste det vara jättelätt för dig att höra av dig till dem. Du, kolla vad jag kan. Ja, men det är så det funkar. Och det var som jag höll ut om ett silverschampo som jag verkligen använder. Och jag skulle aldrig rekommendera något som jag inte använder heller. Men då visade jag en före- efterbild bara, shit, det här är så jäkla bra schampot. Jag måste bara rekommendera. Det var inget samarbete. Så det var bara, här är en affiliate-länk. Och det var liksom 4000 klick. Och de kontaktade mig i det här företaget. De bara, gud, alltså du genererade 4000 klick. Vem är du? Kan vi göra ett samarbete? Mm. Ja, det är klart vi kan göra det. Jag är bisse. Ja, men precis. Men då förstår man. Alltså jag har alltid varit väldigt så här, inte se ner på mig själv, men inte förstått mitt varumärke. Jag har nog inte riktigt förstått hur starkt det är. Och varit liksom, nej men gud. Förrän när? Förrän ett halvår sedan. Då har jag nog förstått liksom, gud, det här är stort. Mm. Det är verkligen något stort på gång. Och jag har ett eget aktiebolag där jag omsätter x antal pengar. Det går ju att se hur mycket du omsätter. Ja. Hur mycket omsätter du? Nu är det inte klart än. Nu gör vi första. Är det första? Nu gör vi första. Mm. Nu är det juni som min revisor får in alla papper. Okej, okay, så i juli kommer vi ändå. När VM är slut så får vi se. Över miljonen hoppas jag. Snyggt. Mm. Och det är liksom på mitt varumärke. Och då börjar jag liksom inse att fan Jannike, var inte så jävla dum mot dig själv och säga att du inte är bra eller att nej men det här är ju bara en rolig grej. Utan faktiskt bara ge dig en klapp på axeln och säga fan vad duktig du är. Finns en risk för att när du börjar tänka att det här ska kommersialiseras mer och mer, mm, att du tappar intresset? Nej, för det blir som en dagbok nästan. Absolut, men jag menar att så här, om du tänker så här, nu är det en miljon, om du börjar sätta målet så här, 5 miljoner nästa gång. Men det kommer så jag inte. Det finns inga pengamål. Det finns bara lycka och glädje. Så jäkla bra. Ja, det finns. Går du fortfarande till psykologen då? Nej, hon är kvar i Malmö. Ah, just det. Tog inte med henne upp. Nej, jag önskar. Nu mår jag så pass bra. Och jag har fått så mycket med mig av henne. Att jag känner att nej, jag behöver inte det. Och skulle jag börja må dåligt igen eller tappa fotfästet igen. Och bara, shit, vad gör jag nu? Då skulle jag liksom gå till någon ny eller kanske till och med åka ner där. Men och jag kan ju liksom kolla mig själv i spegeln och typ bara nästan blir lite gåtig och bara fan vad jag mår bra nu. Kul att höra. Ja. För det är säkert jättemånga som känner igen sig. Speciellt kvinnor. Alltså vi sätter mycket press på oss själva. Och det är svårt att sätta killar ni har. Alltså, ni har väldigt många att se upp till. Det finns många businessmän som är duktiga och framgångsrika och de har inga barn på det sättet att de har varit pappalediga så länge. Men vi tjejer liksom så här, vem ska vi se upp till? Vem är det vi har som vi ska liksom, och jag har blivit, för många som skrivit till mig, att jag har blivit en förebild. Vilket jag blir så jävla glad. Jag blir nästan lite så här gråtig nu bara jag tänker på det, att folk ser mig som en förebild. Och jag försöker liksom ge ett ärligt intryck hur det verkligen är. Och det känns så jäkla coolt att kunna vara någons förebild. Och vad, liksom, om du kan ta oss tillbaka till så här varningssignalen när du börjar känna så här, ingen glädje och liksom hela de grejerna. Var det det som kom det från ingenstans? Du måste ha insett det någon gång. Men vart kom det ifrån och hur kom det? Mm. Så att någon annan som kanske känner igen sig. Mm. Det är när du slutar liksom så här, bli glad för dina mål. När du slutar bara, men gud jag omsatte precis det här och du känner ingen glädje. Eller du går till jobbet och lever för jobbet och du har inga vänner kvar och du är ledsen trots att du borde vara lycklig. Och då får du liksom bara, men stopp här nu, vad är det som gör mig lycklig? Och jag är den här personen i umgängeskretsen som älskar att prata djupt. Och jag älskar att prata om energier och mål i livet och så vidare. Så jag hade en vän vars kille tappade lite det här att han var aldrig hemma, han såg inte henne. De började tappa varandra och vi satt på middag och jag visste om att det här skulle glädja henne om jag ställde en fråga till honom. För han var svår att prata känslor med. Så ställde jag frågan till honom, bara, du, när var du som lyckligast senast? Han har fått i sig lite vin och var liksom lite mer öppen. Och han bara tog en djup suck och liksom tittade upp i taket och bara, men det var när jag var 16. Och jag och min tjej då som sitter här, vi var iväg på en resa tillsammans. Och jag bara, men gud vad härligt det här. Hur mycket pengar hade du på kontot då? Ingenting. Och vad har du nu? Du är miljonär, du har allt. Är du lycklig? Nej. Ställ dig själv den frågan. När var du som lyckligast senast? Är det nu? Då är du helt rätt i livet. Var det för 5 år sedan när du hade det sämre?
varför ska du ha det nu? Vad är din mål nu då? Det är bra. Ja. Jag tror sjukt många känner igen sig i det där. Eller hur? Jag hade ju tänkt ta några så här snabba frågor i början, för jag tänkte så här, men du kanske är nervös, men du var inte nervös. Nej. Så glömde jag bort de frågorna, så jag tänker att jag ställer några snabba frågor nu, så får du eller ge mig svar på dem snabbt. Om du vore en möbel, vilken skulle du vara då? Sängen. All right. Inte badkaret. Nej, sängen. Med kudden där. Instagram eller bloggen? Bloggen. Skåne eller Stockholm? Skåne. Malmö eller Stockholm? Stockholm. Mäkleri eller inredning? Inredning. Sverige vinner fotbolls-VM eller skärgården med Mikael Bindefeldt? Sverige vinner VM. Sorry Mikael. Ditt porslin var inte värt mycket. Om du hade skrivit ett blogginlägg till dig själv om, låt säga, 5 år. Mm-hmm. Vad hade det stått i det blogginlägget? Så jag ska prata till mig själv 5 år. Du skriver, hej kära Bisse, hoppas du läser det här. Wow, gud vad häftigt det här, det borde jag nästan göra. Det hoppas att jag gör om 5 år, det är liksom att jag driver mitt egna bolag som jag gör idag. Jag har fler anställda. Hotellverksamheten är igång ordentligt och tagit över mer och mer. Att jag har kvar mäkleriet som en del av det. Det kommer inte vara 100% längre, men det kommer vara en del av det. Jag liksom inte glömmer bort det. Hoppas jag har 2 barn. Det har varit så kul. Och att jag och min kille har gift oss. Pop the question. Vad heter han? Frans. Det. Fram i ringen. Men det blir svårt att inte göra det nu. Ja, precis. Skulle du kunna göra det? Nej. Konservativ på det sättet. Ja. Du har ett kors här. Är du kristen? Jag är väldigt troende. Troende? Ja, det är. Okej, du går i kyrkan eller? Inte i kyrkan. Jag tror inte på att man behöver prata med Gud i kyrkan. Men jag tror på att det finns andar, spöken, energier, allt. Spökhistorier, jag älskar. Hur känns det i det här rummet? Jättebra, ingenting. Är det tomt? Men jag är väldigt medial. Okej. Okay. Känner av mycket saker. Har känt av mycket saker. Fan, det är nästan ett ämne i sig. Ja, älskar allt som har med sånt att göra. Spännande. All right, om blogginlägget då? Ja, just det. Vi har förhoppningsvis flyttat till ett hus. Det är min dröm. Och kunna köpa ett hus i Stockholm, det är ju jäkligt dyrt. Kommer krävas mycket av mig att spara ihop till det. Föreläsare, hoppas jag kan föreläsa om. Det är de sakerna jag har gått igenom som vi gör nu. Hjälpa unga tjejer lyckas. Vad hade du föreläst om? Alltså om kvinnligt entreprenörskap? Typ? Ja. Någon att se upp till, för det har inte jag haft. Det är svårt med kvinnliga förebilder. Vad har du ett bästa säljtips till de som lyssnar till det här? Att sälja in någonting, alltså en produkt eller dig själv, det är att du ska tro på produkten. Du ska ju tro på dig själv och det du säljer in. Tror du bara på dig själv, då kan du sälja in precis vad som helst. Men vad betyder det i förlängningen då? I förlängningen betyder det att om du har en kaffemaskin, då ska du få den personen att förstå att det här är den bästa kaffemaskinen som du någonsin kommer äga. Det finns ingen annan kaffemaskin som gör det lika bra som det här kaffet. Och det är samma sak som när jag ska sälja in mig själv. Det finns ingen annan som säljer din lägenhet så pass bra som jag gör, för att jag genuint tror det. Och jag vet det. Och faktiskt vara lite kaxig och säga dina siffror. Men jag är den bästa mäklaren i det här området för att jag har sålt bäst. Och sen så de som inte väljer dig för att de tycker att du är kaxig, då förtjänar de inte dig som mäklare heller. Utan är du så pass duktig och du säger, men jag är den bästa mäklaren här. Det är ingen som kan marknadsföra dig på det sättet som jag gör. Vilka månader är det nu förresten? Vilka månader är jag nu? Ja. Jag ska föda nästa vecka. Nej, va? Ja. Är det sant? Ja. Okej, då är jag extra ärad att jag får sitta med dig. Gud ja. Då kommer troligtvis poddavsnittet komma efter att du har fått. Då är du mamma. Ja. Det kommer definitivt va? Spännande. I know. Ditt nya koncept då? Hotellkonceptet. Jag får komma tillbaka om ett år och berätta. När kommer du lansera det då? Efter sommaren. Kan du inte ge oss någon mer detalj? Du har med inredning att göra. Det fattar jag. Du har med influencers att göra. Varumärkesbyggande för hotellen. Men spännande att följa den resan. Och det är många som gör. Det är många som gör. Och man kan ju följa dig på Instagram. Mm. Och man kan följa dig på, du har LinkedIn i alla fall. Ja. Och sen har du Pinterest. Pinterest har jag också, ja. Och du har en blogg på metromode.
bisse.metromode.se. Det har varit sjukt kul att ha dig här. Jag vet inte, är det någonting mer som du tänker på? Nej, jag tycker vi fått med allt. Jag tänker så här, vi kommer in på det spirituella sen, som kanske är lite av ett eget ämne. Älskar det. Kanske inte nödvändigtvis har jättemycket med business att göra, men det är väl med personlig utveckling. Får du någon energi och liksom driv av dina stunder med Gud då, antar jag? Inte Gud i sig, men alltså jag drivs av energier och rätt människor i min omgivning. Och jag tror på att är du bland fel umgänge eller det är mycket negativitet runt omkring dig, så drar du det till dig. Och att nästan liksom så här, är det några människor runt omkring dig som får dig må dåligt, då kommer det påverka dig. Folk som är negativa runt omkring dig, du kommer påverkas av det. Men så här med Gud och så, det är mer att jag tror på ett liv efter detta. Att det finns någonting därefter. Det finns de som har dött som fortfarande finns runt omkring oss. Och det vet jag för att jag har varit med om det. Har du skrivit blogg om det? Jag har varit med om vissa saker som jag har skrivit om, men inte allt. Det är väldigt lite saker som jag har skrivit om. Nu kommer ju säkert några av dina följare som lyssnar på det här kommer bli jättenyfikna. Och då kommer de vilja höra mer. Och jag kommer göra dem jätteledsna. Så är det någon som har en sån här creepy podd eller någonting, så jag kan vara med där, kan jag berätta allting som jag varit med om. Verkligen. Det har varit sjukt kul att sitta och lyssna på dig. Verkligen. Det har varit superkul, verkligen. Jag har garvat mer än vanligt. Och vi har varit inne på djupa grejer. Jättedjupa grejer. Jag har verkligen varit tårögd flera gånger. Mer nog för att det har berört mig så mycket att prata om det. Men en härlig känsla. Det är kul att du är öppen med det också. För jag tror att det verkligen kan hjälpa många. Och i så här business och businesspoddar och sådär, hela livet är ju businessen liksom. Hela du är ju produkten av mäkleriet och influencerverksamheten och bloggandet och allting. Och jag tror att det kan hjälpa väldigt många att få den mänskliga sidan bakom. Faktiskt. För att förstå drivkrafter och också att, liksom, att det inte är så lätt som det ser ut. För jag tror många kan följa många framgångsrika säljare, entreprenörer, ledare och tänka, fasen, de har någonting jag inte har. Men du är en helt vanlig människa, du också liksom. Så tack för det. Och jag visste inte om att du skulle födas så kort inpå. Så grattis i förskott. Tack så mycket. Och sen så hörs vi säkert när du har fött. För då det minsta jag kan göra och gratta dig. Ja. Så stänger vi igen från den här loungen om inte du har någonting mer att tillägga. Nej, tack så jättemycket för att komma. Tack och hej. Ciao.